Det är fredag, det är klämdag och du tittar på ett fylligt specialavsnitt av Börslunch. Varmt välkommen! Fredag som sagt, 15 maj i kalendern. Jag sitter här med Bosse Pettersson förstås från Tellus, återkommande gäst. Kul att ha dig här. Tänkte vi ska snacka lite allmän marknadskänsla. Det har varit ett par heta veckor får vi säga. Absolut. Hur heta? Ska vi bli oroliga? Det är ju ett oerhört starkt rally i tech, i semiconductors och numera också i cybersecurity-bolag i USA. Väldigt smalt rally, men samtidigt så är ju vinstsäsongen rekordstark i USA. Här i Europa så har vi lite mer geopolitik, men det händer ju väldigt mycket positiva saker. Och det som är mest anmärkningsvärt är ju att börserna verkar inte gå ner på Donald Trumps twittrande längre. Så även om han hotar och bombar skiten ur Iran och så vidare så går inte börserna längre. De går inte ner längre. Däremot går de upp, och det har jag klagat på många gånger. De går upp på positiva besked i samma konflikt men inte ner på dåliga. Ja. Så det är väl både hot och så vidare, men det verkar ju som att man vill inte ha kriget, och som ni vet så är det ju stormöte nu i torsdag-fredag i Kina mellan Xi och Donald Trump. Och möjligtvis kan Xi påverka både Iran och USA så tillvida att Kina är en av de stora förlorarna på stigande oljepriser. Och samtidigt kan ju de spela ut kortet Taiwan mot Donald Trump. För tar han Venezuela som är ju lierat med Kina och kanske ge sig på Iran som säljer väldigt mycket av sin olja till Kina, så då kan ju han helt enkelt säga... Då tar jag Taiwan då. Ja, lite så va? Det låter stökigt och svårt att överblicka. Jag kan väl utföra en brasklapp till tittarna. Det här är ett förinspelat avsnitt av Börslunch. Vi bandade det i tisdags den 12. Så hur det gick i Kina vet vi inte riktigt än. Jag tänkte vi ska visa en liten bild också på den heta techsektorn. Det här är halvledarindex som har dragit faktiskt sedan den här konflikten började i mars ser vi en botten och sedan dess har den pekat rakt upp. Jag vet inte om de har med varandra att göra. Iran, kriget och halvledarhås. Men det är väl två saker som påverkar halvledare. Dels är det ju så att det är otroligt starka liksom, de här Mag 7-bolagen och numera även andra bolag runt omkring som går väldigt starkt. Och de konsumerar ju också semiconductors och framförallt minneschipsen är det som går väldigt starkt. Men sen var det ju när man bombade i Qatar så tillverkades väl helium. Så det blev en bristvara. Så jag tror att det kan vara en short squeeze i kombination med att det finns en underliggande stark trend för Mag 7-bolagen. Har du någon favorit bland rapportörerna i Mag 7-klustret så pekar ni ut Alphabet som en rapportfavorit, eller rapportsäsong som ligger bakom. Några tankar kring de resultat vi faktiskt sett från bolagen? Nej, men de är så vanligt fantastiska och nu väntar vi ju på Nvidia den 20 och den är säkert så pass välguidad. De växte ju 70%. Jag menar, vi sitter här och tittar på bolag i Sverige som vi har tillväxt på 5-15%. De här bolagen växer ju. Så Microsoft som var ner 10% och växte 40% i sin Azure business. Det är ju fantastiska bolag och det är ju de som gör att USA håller uppe. Och vi har ju inga sådana bolag i Europa. Alphabet tänkte jag flika in, såg sina totala intäkter öka med 22%. Det här gör att värderingarna inte blir så ansträngda är ju ett väldigt vanligt argument. De växer in i värderingarna snabbt. Hur ser du på att vi är inne i någon guldera som pekar uppåt och att den här tillväxten inte är hållbar? Jag förstår att om tillväxten finns kvar så är värderingen inte utmanande. Men kommer den här typen av tillväxt att ta slut eller tror du att den kan tuffa på? Nej, men vi kan ju prata med Jensen Huang, då, grundare och vd utav Nvidia. Han säger så här att i år så lever de väldigt mycket på ett chip som heter Blackwell. Och i höst så lanserar de sitt nya chip som heter Vera Rubin. Och han säger att efterfrågan är insane. Han säger att de är helt sold out både 26 och 27. Och alla slåss om man får tag på Vera Rubin chips. För tar man inte det så är man inte med i det här. Det är den ena biten, att de traditionella bolagen som köper hyperscaler som de kallas Microsoft,
Google, Amazon och kanske Meta. Meta fick ju 10% nedgång därför att de spenderar lite mer än sina egna kassaflöden. Men de andra är ju ganska hälsosamma. Microsoft går lite dåligt därför att de har en ganska stor exponering mot OpenAI som är också en stor kund till Nvidia. Men mycket snack kring Nvidia i USA idag går ju... Dels är det ett fantastiskt bolag som är värt 5 200 miljarder dollar och Alphabet, Google är värt 4 800. Så en del trodde att de skulle köra förbi, men sen fick de ju en liten kyss nu i måndags, gick ner 3%. Men det är väl de som pekas ut just nu som avgörande. Men det som är intressant med Nvidia är ju att de har ju nu börjat använda sina fantastiska kassaflöden och köpa in sig i OpenAI. Och i Nokia. För att peka ut som en nordisk vinnare på det här. Och det är en del som säger så här att med de kursuppgångarna som är i deras bolag så börjar de bli som ett investmentbolag. Och helt plötsligt kanske du får göra en sum of the parts-värdering. Då kanske det ligger stora dolda värden i den här aktieportföljen. Och när de frågar Jensen och Ang, varför köper du in dig i andra bolag? Så, ja, men om räntan är ett par procent så tror jag att jag kan peka ut de som är vinnare och då blir jag liksom att jag kan tjäna pengar på mina pengar. Det är inte så annorlunda än vad Warren Buffett har gjort. Tjäna pengar för att investera i vinnarna och återinvestera vinster. Om man vill göra ett lite mer jordnära take på den här stora globala trenden som är väldigt USA-driven så finns det ju många vinnare i Europa också. Jag tänker på elektrifiering som en sektor vi kan häkta på AI-rallet, förutom ABB som kom med en fantastisk rapport och NKT som vi har pratat om här i studion i veckan är väl Siemens Energy, kanske Schneider Electric. Det är 4 som pekas ut här i Europa. Det finns flera, men dataserverhallarna förbrukar kopiöst mycket el. Och de som är leverantörer till dataserverhallarna, typ ABB och Schneider och de här och amerikanska likartade bolag, de går ju också extremt bra. Jag menar, ABB är väl upp 40%, i den bästa storbolagsaktien i år. Siemens Energy är upp 42-43%, Schneider är väl upp 17%. NKT ligger väl också på 17%. De gör ju sjökablar, men alltihopa ska knytas ihop så att de är liksom indirekta vinnare på den här enorma ihopbyggnaden av elektriska system. Verksamma i Karlskrona också, eller hur? Så är det. Trevligt. Gamla ABB Cable som när man köpte loss det, dåvarande ABB-chefen som jag känner, han sa att NKT fick det väldigt billigt. Då blev man ju som gammal karlskronit väldigt intresserad av det här bolaget. De har ju byggt 3 torn i Karlskrona. Så det är sagan om de 3 tornen som man pratar om där nere. Och de har investerat över 11 miljarder i fabriken. Och de är fullbelagda till 30 tror jag. Den nya fabriken går igång 27. Då ska man väl inte vara egen antagligen. För då liksom brukar alltid inkörningsproblemen komma. Men just nu ska man det. Har du några tankar när du köper aktier i så här heta sektorer då? Elektrifieringen har gått väldigt starkt. Du rabblade några väldigt imponerande kursutvecklingar. Blir du skotträdd eller brukar det vara läge att rida vågen lite till? Nej, men alltså så här, jag tror mycket på momentum när man är förvaltare. Och det gäller att dansa nära utgången så man är snabb och ligga i likvida bolag så att det går att komma ur dem. Det är väl lärdomen efter det. Men det här är ju likvida, det här är ju jättebolag. Ja, det här är jättebolag. Men alltså, när man spelar som de här svenska småbolagen, då får man nog vara lite mer försiktig. Du tecknade inte Silex alltså? Jo, vi tecknade Silex och fick faktiskt hyfsad tilldelning. Grattis! Ja. Och det var ju en fantastisk omsättning i det. Men de spelar ju det här meme-spelet tillsammans med Siemens Semiconductors. De är ju stora de här bolagen nu. Jag tror att nu går ju idag, tisdag, går ju Silex ner ganska mycket. Men jag tror att börsvärdet var över 30 miljarder kronor. Och det är ju större än den största ägaren Bure som har ett börsvärde på 22 miljarder och sånt där. Kan vi inte prata lite om Bure? Bure var ju högt respekterad, eller är ju högt respekterad, men kom av sig lite grann kan man väl säga. Absolut. Efter ett svårt fjolår. Ja, men de hade ju, det största bolaget är Mycronic, de hade ju ett mellanår. Och sen hade även Vitrolife, det var det näst största innehavet, också ett mellanår. Och sen gjorde de ett haveri i Yubico som var ju fantastiskt. Men alla de är på väg uppåt nu. Jag tror Yubico är inte de upp 35-40% i år. Efter en djup botten i så fall. Jag får kolla det. Men ja, det är ju absolut intressant. Och Silex är ju en... Ja, men det är helt fantastiskt. Jag tror de investerade 500 miljoner
Och nu har de väldigt värde på det. Nu är det lite konstigt för de har ju någon form av commitment att sälja till kineserna som inte kan äga det för att då kan de inte ha access till den amerikanska marknaden. Men de har 31% i prospektet och 31% utav 30 miljarder, det är ju 9 miljarder och Bure har ju ett börsvärde på 22 eller något sånt där. Jag ska flika in en liten rättelse och vara ofin. Yubico är fortfarande ner 25% i år, men har gått från en botten i slutet av mars på 30 till 55 spänn. Så att en stark slutspurt i alla fall. Jag sa fel där, men de har gått extremt starkt nu på slutet. Och allt det där underbygger ju så småningom Bures kurs. Och framförallt tror jag att Patrik, som var ju älskad av alla, och extra älskad är han ju nu för att han är ju med som den som läckte hela Trusterhärvan. Om ni har sett Golden Boys. Jag har inte sett den än. Hur är den? Nej, men den är ju tendentiös, men det var ju en duktig analytiker som satte journalisterna och även marknaden på spåren. Och det var? Och det var ju Patrik som var stor ägare. Jag tror det var via SE-bankens fonder. Vad kul, det visste jag inte om. Ja, så Golden Boys, den är ju Trusterhärvan. Och jag läser om boken, det är väl 20 år sedan ungefär. Och då var ju Patrik en ung, lovande förvaltare på SE-banken. Och nu är Bure ett lovande investmentbolag på Stockholmsbörsen. Låter det som? Äger du aktier i Bure själv? Ja, vi har köpt nu. Ja. Jag sålde mina Silex och bytte dem eftersom att de inte steg, de sjönk. Och det var lite udda, men det är ju en tillfälle att komma in. Så du vill alltså hellre äga aktier som stiger än som sjunker? Absolut. Får vi visdomsord och tv-tips? Nej, men är man förvaltare så mäts man ju varje dag. Alltså en del privatpersoner kan ju liksom köpa aktier för att äga dem för evigt. Men vi som har fonder, vi utvärderas varje dag. På gott och ont. På gott och ont. Som sagt är det här ett förinspelat program så jag ska vara lite försiktig med nyheter. Men vi kan väl säga att när vi ses och bandar så har Novo Nordisk haft ett nyhetsflöde som faktiskt verkar gynna det här bolaget för en gångs skull efter 7 sorger och 11 bedrövelser. Så är det. Och de hade ju Delos-bokslut här. Och Delos-bokslutet fokuserades väldigt mycket kring deras nya, som jag kallar game changer, det här Wegovy-pillret. Som Mike Doster, den nya vd:n, som fick en tuff start. Han kom ju in här och då var ju kursen i början på året uppe i 400 och sen var den nere i 220 och nu ligger den runt 300. Och det var ett antal bakslag som kom. Stora avhopp i både styrelse och ledning. Det var ju en förändring, det var fascinerande. Ella Lilly sa att de hade kört förbi och var nu marknadsledare på vad kallar man, viktminskningspiller. Eller inte pillerna, men sprutorna. Men nu så sa Dostar att det här är den framgångsrikaste läkemedelsnoteringen någonsin. Och vad hade det? Jag tror de har 2 miljoner som har hämtat ut recept för att kunna köra de här. Och vad var det, 700 000 eller sånt som hade börjat. Och de har ju ett försprång på ungefär 4 månader från till Lilly. Och de säger att de går ner 16-17% med deras piller. Och Lilly säger att de går ner 10-12%. Så lite bättre effekt och lite tidigare startläge helt enkelt, vilket är viktigt. Precis, och jag tror så här, visar av erfarenheten när jag tar lite sådana astmamedicin när jag idrottar. Jag byter ju aldrig det, för att funkar det så fortsätter jag med det. De säger alltid att det finns en generisk produkt, men varför ska jag ta den om den andra funkar? Jag bytte aldrig från Spotify när Apple Music började konkurrera. Nej. Har man väl kört igång med något så... Ja, så är det. Och här så tror jag att de skaffar sig ett väldigt försprång nu. Det andra är ju att de har gjort ett avtal med den här Hims & Hers som säljer kopior, alltså generiska produkter. Det var ju ett oroselement här under början på året. Hims & Hers som struntade i alla patent. Men det gick ju även Ella Lilly ut och sa att det här är ju liksom förödande för läkemedelsindustrin som lever på att man har patent. Om man tillåter patentintrång. Men i USA har ju varit upp- och nervända världen vad det gäller den här
nya hälsoministern Robert Kennedy Jr. som ville sänka priserna på läkemedel, och även Donald Trump ville sänka priserna på läkemedel och försökte intervenera igen i, det är ju försäkringsbaserad sjukvård i USA. Men nu har ju faktiskt Novo, de är ju danska så de är ju lite listiga, så nu har de ju gjort ett avtal med Hims & Hers. Sen var det ju lite oro här för några veckor sedan. Då gick Amazon ut och sa att de skulle börja sälja sådana här kopieläkemedel. Och de görs ju ofta i Indien och Kina. Men om de inte är godkända av FDA, och alla som är läkemedelsintresserade, de vet att det är en kvalitetsstämpel när FDA har godkänt dem. Men då sa jag att det här är ju inte bra för det amerikanska systemet att vi släpper in kopior som inte är testade. Vi har ju en tullvänlig president i USA så man kan inte utesluta någon slags barriär där. Även om vi också har en president som vill sänka priserna på läkemedel överlag. Hälsovård generellt sett ser väldigt billigt ut tycker jag, på världens börser ska jag säga. Jag tittade bara på HealthCap som har ju varit en framgångssaga. Jag tror deras fonder är ungefär 15% i år. Det är man inte van vid. Man brukar ju köpa läkemedel när det är oroligt eller när det är defensivt. Men läkemedel har gått väldigt dåligt i år. Lilly är ner 10% och även efter den här enorma uppgången sista tiden i Novo så tror jag de är ner 7-8%. Men det var ju ner nästan 40-50%. Skulle du helst äga Lilly eller Novo som är billigare eller båda? Ja, men just nu tror jag det är mest momentum kring Novo. Därför att de har en produkt som är bäst och den håller på att rullas ut. Och det andra är ju, ett av skälen till att Novo har gått dåligt, det är ju också att de har en del patentutgångar. Och jag menar, normalt sett tjänar man har ju fantastiskt bra vinstmarginal när man har patent. Men när patenten faller så kan man ju tappa 90% av intäkterna. Och jag tror att det är 3 patent för Novo som går ut i år, bland annat i Kanada. Och de stora patentutgångarna är 2032. Men nu får de ju, jag tror det kallas för formuleringspatent, eftersom nu ska man inte ta det i sprutor, man ska ta det i tablett. De sägs inte vara lika starka som till exempel de patenter man har på när man tar sprutan. Men ändå så tror jag att man förlänger livet lite på dem. Sen är det ju konstigt då att man tillåter patentintrång just nu i USA. För USA har ju världens framgångsrikaste läkemedelsindustri. Ett av skälen är att de har de här patentlagarna och att det är tufft att få tillstånd av FDA att få sälja sina läkemedel. Samtidigt är det ju ett riktigt problem att hälsovård är så dyrt i USA. Det är också en ganska stor fråga och jag vet att våra tittare vill njuta av långhelgen lite grann. Så jag vill gå vidare till en annan sektor som vi pratat ofta om tillsammans. Det är ju försvar, där du har varit tidigt ute och legat helt rätt. Nu har du minskat lite grann i den här sektorn. Vi har egentligen bara en jätteliten position kvar i Saab och en liten titta in i Rheinmetall. Och just nu så är det helt ute på grund av att i helgen så var det ju segerdag i Moskva som inte var så liksom segerfull. Nej, men däremot så sa ju Putin att han är öppen för att diskutera fred nu. Om Gerhard Schröder får vara med och mäkla. Hans kompis, tidigare förbundskanslern i Tyskland förstås. Han satt ju i Gazproms styrelse och i Nord Streams styrelse. Så att han är ju betrodd. Men jag tror inte att Ukraina vill ha honom som fredsmäklare. Men det skulle kunna... Är det här påverkande för börskurserna i försvarssektorn då? Att vi skulle kunna få ett krigsslut i Ukraina och man kan väl fortfarande hoppas på någon form av lösning även i Iran? Jag tror inte det blir att man bombar längre. Det verkar som att marknaden har räknat ut det. Och jag tror att det finns så starka krafter. Ibland kan ju ekonomi, det vet vi ju, Europa kom till. Styra militär och världen, ja. För Kina förlorar väldigt mycket pengar på de höga oljepriserna. Och det är inte bara för Xi. Och Donald Trump har ett mellanårsval i november och ekonomin går inget bra. Och du såg kanske inflationssiffrorna 3,8%. Han vill sänka räntan. Han har en statsskuld som är 100% av BNP. Och den här så kallade normen med petrodollar som har gjort att man har en enda land i världen som är reservvaluta. Det säger ju Kenneth Rogoff som är ju gammal chefsekonom på IMF. Men också professor på Harvard. Han har ju skrivit en bok om dollars uppgång och fall. Och den boken säger ungefär att det här som man egentligen instiftade i samband med de här kriserna i Mellanöstern, när saudierna gjorde upp med USA att man får amerikanska baser mot att man handlar olja i dollar. Ja. Det gjorde att de fick en enorm fördel. Enligt hans beräkningar så kan USA låna ungefär 1% billigare tack vare att de är reservvaluta. Men nu så är skuldsättningen på väg upp, kanske om man inte får behålla sina tullar.
på grund av kriget så pratar man om att skuldsättningen i USA är på väg upp till 120 till 130%. Och det är en dålig cocktail om du samtidigt får ökade räntor. Det kommer att förstöra hans finanser. Om jag ändå oroar mig för tryggheten och oredan i världen, jag vill inte vara inne i försvarssektorn, kan cybersäkerhet vara någonting för mig istället? Det har gått jättebra sista tiden. Det var framförallt Fortinet som kom med en rapport, jag tror de var upp 22% på den rapporten. Men Palo Alto kanske är det bästa och CrowdStrike är också. Så jag tror att det är en sektor att hålla ögonen på nu. Fortinet, Palo Alto Networks och CrowdStrike. CrowdStrike, precis. De tre tror jag är jätteintressanta. Jätteintressant. Jag vill hinna med lite byskvaller och till filmtips också innan vi bryter programmet. Rätt mycket konsolidering i Finans Stockholm. Senast var det Strand som brukar vara med här i studion. Kära vänner som blev uppköpta av Norion. Norion verkar vara ute på lite av en förvärvsresa. Du som sålt ett par fondbolag själv och sitter i marknaden. Har du någon reflektion kring konsolidering och affärer här? Ja, först så tror jag att Norion som är då avknappat nu från Balder som är Erik Selin närstående, de hjälpte Anders Hedin som äger Hedins bil och genom att köpa Consensus. Och Strand som är småbolagsförvaltare som har haft det ganska tufft. Och en generationsskriv, det är gamla kollegor till mig ska jag säga. Speciella drivkrafter bakom alltså? Ja, i de här fallen tror jag det. Småbolag, det vet vi alla att det har varit tufft. Jag menar, inte minst våra fantastiska politiker förstörde ju småbolagsbranschen. Vi hade ju massa PPM-fonder som investerade i AP-fonder? Både PPM och AP-fonder. Men sen så koncentrerade man ju hela PPM-utbudet. Och då tänkte man inte på de här effekterna att det fanns massa sparare som hade valt. Men det gav ju också ganska mycket kapital till småbolagen. Mm. Och sen slog man ihop AP-fonderna. Exakt. Och de har ju vräkt ut småbolag. Och det är inte kul att vara småbolagsförvaltare. Det är som att ställa sig i ett ösregn. Är det dåligt för Sverige? Det är klart att det är dåligt för Sverige. Mångfald är alltid bra. Koncentration, det är bara en massa politiker som tycker det är bra att vi har en stor löntagarfond. Professor Assar Lindbeck sa ju när man diskuterade löntagarfonderna, jag tror inte på löntagarfonder. Löntagarfonder är ett jävla skit och nu har ni baxat de ända hit, skrev Kjell-Olof Feldt i riksdagen. Och varför trodde man inte på det? Jo, han sa att konsekvenserna av felbeslut blir alldeles för stora. Men nu är det ju, bara för att AP-fonderna slås ihop till en så blir det ju inte en löntagarfond. Men jag förstår att... Nej, men det är politiker som styr det där. Och det är klart att om du har en alldeles för stor koncentration, till exempel norska oljefonden som är världens största sovereign wealth funds, den köper ju bara egentligen index av de stora bolagen i världen. Och det är i och för sig smart om det ska vara bara en pensionsfond. Men det som var bra med pensionsreformen med PPM, det var ju att vi fick en mångfald. Och du fick ju bestämma 2,5% av kapitalet. Och en del valde att satsa på småbolag. En del valde att satsa på AP7 som jag tror 90% väljer idag. Men det var ju en produkt som var jättekonstig för den var ju belånad. Alltså om du tittar och jämför pensionsförvaltarna om det heter Skandia eller Trygg-Hansa, de får ju inte ha 100% i aktier. De ligger ju typiskt sett mellan så här 60, 70, 40, 30 räntebärande och sen går man upp och ner beroende på klimat. Men Sjunde AP-fonden aktier som man har tills man blir gammal, för då börjar de lägga in räntefond, den heter ju SOFAN då. De har kört periodvis med 150% aktieexponering. Ja, det funkar rätt bra i och för sig. Ja, så länge marknaden är uppåt. Men tänk om du ska ta ut din pension ett år när marknaden är neråt. Då får du ta ut dem i en... Min idé var ju precis som när vi hade en finansmarknadsminister som hette Mats Odell, att man byggde Finansplats Stockholm. Fråga mäklarfirmorna, de gjorde hur mycket emissioner som helst och du fick en undervegetation av tillväxtbolag som då hade en väldigt bra tillgång på kapital. Beklagligt, men ett väldigt intressant resonemang. Vi ska avsluta med ett litet filmtips. Vi brukar ju prata om lyxaktier. Det hinner vi inte idag, även om jag noterar att ultralyxbolagen har det lite jobbigt tack vare konflikten i Mellanöstern. Ska jag se Djävulen bär Prada 2 eller inte? Jag såg den igår. Jag tycker den var mycket bättre än ettan. Och den var riktigt rolig. Mycket bra skådisar. Miranda som alltså spelade ju hon Winterthur som var kvinnan som byggde upp Vogue. Hon spelas av Meryl Streep, fantastisk skådis. Hennes assistent är Stanley Tucci som ni har sett från kanske Stanleys Italien och matlagningsprogram.
otroligt rolig. Han är med i Konklaven också. Spelar väldigt bra. Och sen är det ju, vad heter hon, Anne Hathaway. Så det är bara skådisar och mycket bra musik. Dyker upp massa spännande människor. Lady Gaga helt plötsligt med, sjunger. Brunello Cucinelli, för er som känner till softlyxen, var med som statist. Och jag tror att Miranda åt lunch med Donatella Versace. Ja, det var roligt. Perfekt, då har ni hela helgen räddad. Vi har en finansdokumentär och en lyxmodefilm att titta på. Sen är Börslunch tillbaka på måndag igen, precis som vanligt 11.45. Stort tack Bosse för att du var med. Stort tack för att du tittat. Trevlig helg. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.